Välkommen tillbaka till Befria Bibeln och denna del 2 då vi ska fundera över hur man kan predika på trefaldighetssöndagen den 26 maj. Jag tänker att du har lite olika alternativ här. Antingen så vill du prata treenighet. Och det är inte så där jätteförankrat i texterna, men det är ju ändå treenighetens söndag. Och då får du göra det hur du nu vill lägga upp detta, om du bara vill prata treenighet och allmänhet. Eller varför och ursprung och så. Jag har en metafor som du kan få, som jag har fått ifrån Nordafrikas muslimer, som jag tycker är väldigt, väldigt bra. Och som säger att treenigheten är en bild för Gud som liknar det vi har för solen. För solen lyser ju på himlavalvet, fast vi kan ju inte ta på solen. Vi kan liksom inte riktigt ha erfarenhet av solen, men utan den fanns ju ingenting. Så det är fadern. Men hur uppfattar vi då solen? Jo, i form av ljus. Ljuset kommer ju från solen och når ända fram till oss och till och med lyser och blänker här. Och detta ljus är alltså sonen, är alltså själva kanalen mellan där borta och här, då och nu. Men hur känns det då när ljuset träffar? Jo, värme. Så värme är anden. Då har vi sol, solen, ljus och värme. Alla tre finns ju samtidigt och vi uppfattar alla tre, fast vi uppfattar dem med olika sinnen. Vi begriper solen, vi ser ljuset och vi känner värmen. Och på samma sätt kan treenigheten då ibland vara till hjälp. Men vi ska ju tänka att det här är ju en pedagogisk uppfinning, de här tre orden, för att vara till hjälp och förklara hur kan det gudomliga som är bortom tid och rum plötsligen ha med mig att göra här och nu. Och då har man valt de här tre olika begreppen för att visa att Gud kan vara både punktuell och linjär, både nu och evig, både bry sig och syssla med galaxer. Så där har du liksom en ingång i treenigheten. Sen tänker jag att det kan vara viktigt med den gammaltestamentliga texten, just det här, Herren är en. Att det är inte fel att understryka detta. För det får ju stora konsekvenser för vår bild av Jesus. Vi har nu under ett halvt år levt med Jesus från hans födelse till hans död och uppståndelse. Och nu ska Jesus vandra med oss. Och då måste vi ju liksom inse, men vem är det som vandrar med oss? Och det är ju lätt att tänka sig att Jesus är en klok rabbin, han är en klok jude, han är en snäll människa, han är en erfaren snickare, han är lite allt möjligt, men han är framförallt mycket en människa som säger saker och gör saker. Och det är fint. Men treenigheten betonar ju att han är mer än det. Han är Gud själv. Han är inte sonen i betydelsen någon sorts släkting till, någonting som är sekundärt eller något sånt där. Utan son och fader är ju ett och detsamma, som evangelietexten själv säger. Och som gammaltestamentliga texten säger, Herren är en, det finns bara en, men vi uppfattar det på lite olika sätt. Så att Jesu gudomlighet, och då är det inte att han är gudomlig och märkvärdig, utan att just när han är som mest mänsklig, just när han är irriterad och sur och sover och har ångest, det är då han också är Gud. Det är det som är paradoxen, att Gud nu vet vad det är att vara trött och gnällig och hungrig och besviken och har ångest. Gud har fått en kroppslig erfarenhet av detta i Jesus Kristus. Det är det som är själva poängen, det radikalt nya. Att Gud går in för att visa för oss
att det finns ingenting vi skulle kunna drabbas av som skulle kunna skilja oss från Gud. Det är där det radikala ligger, att vi tror att Gud inte vill bry sig om jobbiga, obehagliga situationer när livet går sönder. Och hela Jesushistorien är till för att säga precis tvärtom. Så det här kan du verkligen behöva liksom understryka. Så att antingen varje treenigheten för någonting, att Jesus och Gud är samma sak, kan du behöva understryka. Och sen kan du vilja då ta tag i det här med barnen. Men, och att barnen har en intuitiv förmåga att ana det gudomliga. Risken med den är ju att det blir lite romantiskt. Att alla barn är andliga, bara sådär största allmänhet. Och det är de kanske inte. Och det är inte så att alla äldre inte är andliga. Så att, ska du gå det här spåret att barnet ser Gud ansikte mot ansikte, så behöver du vara ganska konkret. Ge tydliga exempel på när är barnet inför Guds ansikte. Inte när det ligger och gallskriker, kanske. Eller? Ja, det får man fundera på. Men där behöver du liksom problematisera lite. Så att du får välja spår, tänker jag här. Återigen, ta inte allting på en gång. Det blir liksom alldeles för mycket och rörigt. Utan vill du prata treenighet? Vill du prata Jesus och Gud? Eller vill du prata barn? Och beroende på vad det är för typ av gudstjänst du har, vad det är för samling du står i, vem du har mitt emot dig, så får du liksom välja spår. Och jag tänker att liksom den röda tråden här behöver ju vara närhet. Alltså någonting som visar att Gud vill, Gud längtar, Gud rör sig mot oss och vi mot Gud. Det är det den här söndagen försöker liksom gestalta, att vi har en rörelse. Nu har vi haft en rörelse i 6 månader där Gud har kommit till människorna, och nu ska vi ha 6 månader människorna söker Gud. Och då måste vi liksom, vi måste få tag i den här rörelsen. Varför söker de varandra? Varför längtar vi? Barnet längtar, men varför längtar vi? Varför längtar Gud? Och hur uppstår det här mötet? Tänker jag, där behöver du liksom fånga det, så att det inte blir någon sorts abstrakt grej, att vi har liksom definierat Gud som en avancerad maskin med treenigheten som modell och Gud sitter där uppe och här är vi och stackars oss. Eller att det är bara skrikande barn som vet någonting om Gud. Det blir liksom lika fel det, utan knåda och gestalta. Och betona, tänker jag också här, att ingen av oss vet. För nu är det ju vi som är de kloka och gamla, de allra flesta av oss. Och texten säger ju, vi fattar ingenting. Och det är väl jättebra att ta in kyrkorummet, betona att i de här bänkarna, nedanför de här valven, under de här fönsterna, så har människor suttit i århundraden och grubblat över treenigheten. Grubblat över, bryr sig verkligen Gud om mig? Hur ska jag kunna veta någonting? Just de frågorna har ju människorna ställt oavbrutet. Och vi får fortsätta att ställa dem utan att hitta ett definitivt svar. Det kan ju vara jättebefriande. Så den här söndagen är på ett sätt en söndag med många svar. Och just därför behöver den också vara en söndag utan svar. Men där vi får lov att ställa frågan. För att frågan är viktig. Om inte Gud bryr sig, behöver ju inte jag bry mig heller. Och då blir det liksom ingenting. Så hela den här söndagen bygger på antagandet att det finns en sorts magnetisk kraft som drar människa och Gud mot varandra. Vad är det för magnetisk kraft? Och hur känns det? Så knåpa, vrid och vänd och välj perspektiv. Så ska du säga att det här blir riktigt bra. Lycka till!